Hallå! Hallå, hallå! Hallå! Hej! Välkomna till... Captive. Captive Minecraft! Vi kommer säga samma sak i varenda video vi lägger ut nu ett tag. Okej. Det är bara ett litet meddelande. Och det är bara att säga att... för det första har jag lite problem med min mikrofon och har haft. Och fortfarande har. Sen så är det jul och det är julledigheter och så vidare. Så att nu, resten av december, vi kommer fortsätta lägga ut videos, men... Inte lika ofta. Inte lika ofta kommer det inte bli, för vi ska iväg, vi kommer vara lediga. Jag kommer inte vara hemma här i Göteborg så mycket, där jag har min dator och allting, så att... Och vi har inte tid att bunkra upp med typ 20 stycken. Nej, det kommer komma ut avsnitt lite sporadiskt, men inte lika ofta, bara fram till slutet av december. Sen i januari, då kör vi på. Bara så att ni vet. Så att ni inte gormar och skriker, vart har ni alla avsnitt? Det kommer komma ut lite sporadiskt. Ja, precis. Okej, jakt på achievements. Ja, och alltså, jag tror att vårt nästa steg är Brew the Potion. Ja, och där har jag en liten idé. Mm-hmm. Har vi glas? Mig. Vad hade vi? Glas. Det vet jag inte. Eller glas eller sand. Så vi kan göra en... Sand har vi 9 stycken här. Vattenflaska. Jag tog alla. Gör inte det. Varför? Ifall vi behöver sanden till någonting. Lår du tillbaka då? Ja. Mm. Men då räcker det väl med 3 eller? Ja. Men en till. Ja, tack. Så, och sen gör du ett brewing stand. Det är 3 kobbel i botten och en blaze rod. För du har väl en blaze rod sen sist, va? Ja, är det bara det? Mm. Åh, herregud vad lätt. Sen sätter du upp på något. Jaha, du tog det? Ja. Jag tänkte, det var fläppt. Vi har ingen kobbel. Jo, det fanns några stycken någonstans där. Ja, där. 1, 2, 3. Och blaze. jag tänkte säga, hur vi inte kan ha kobbel i ett mysterium, så tittar jag upp på den här väggen vi har byggt ända upp. Just det, det var där det tog vägen. Jag förstår. Var ska vi ha brewing standet? Ja, men in i huset antar jag. Okej. Sätt i något fönster där så länge, för vi har ju inga fönster. Ja, det kan man ju göra. Snyggt. Det är jättebra. Då lägger jag i flaskorna. Så lägger du in redstone längst upp. Så blir det någon slags potion, tror jag. Okej, vi testar. Ja, han brygger. Ja, men det händer saker. Ska vi se om du får regimet nu då? Fast det är när du plockar ut dem kanske. Ja, jag kanske måste plocka ut det. Om du får det, då ska vi... Då tror jag vi når en kista här borta. Ja, det vore ju asbra. Ja, och så är det typ 3... No effects. Nej, men det är väl ändå en potion, eller? Jajamän. Nice. Då vill jag se. Här. Vi fick en gris! Fick vi en gris? Mm. Då kan vi ta ner honom sen. Här tror jag vi kommer åt nu, va? Tar du med en då? Lapis. Emeraldblock. Mycelium. Ironblock. Ironblock? Och snö. Jaha. Det var det. Mycelblufsi. Det är det någonting med svamp att göra, va? Mycelblufsi. Lade jag fel? Är inte mycelblufsi? Det växer svamp på dem eller någonting? Mycelium. Mm. Vadå? Växer upp en svamp bara sådär? Nej, jag vet inte. Vågar man sätta ut den? Kan du inte sätta den i hörnet här? Se om det sprider sig. Jag vet inte hur det funkar. Istället för den där? Men sprider sig gör du väl inte? Jag vet inte. Men sätt... Vad har ni dört här? Vad händer där? Kolla! Ja, det är en gris där. Sätt dit dem och se om du sprider sig till dem. Ja, den får vara där så länge. Det händer saker på den. Ja, visst gör det. Ja, det gör det. Eller? Ja, men det gör det. Det ångar om den eller något. Ja, men det är underifrån ditt nöt. Det är en fackla under säkert. Men det går väl inte igenom ett fyrkantigt block? Jo. Nej! Kan du säga ett block som inte är fyrkantigt? Ja, men typ som en släb. Tänkte jag.
Ja, den är inte fyrkantig nu. Vad fick vi mer? Iron block, snow, emerald, lapis. Okej. Låste du stå upp någon mer sån där? Alltså. Vart var den då? Den var här nere. Risen! Nej. Gjorde inte. Nej. Det gjorde det inte. Vi behöver komma åt... Hur ser det ut där borta vid sugarcanesen? Ja, det är den vi behöver komma åt. Vadå den? Sugarcanesen. Ja, men hur ser det ut där borta nu? Är du där eller? Nej, jag är här. Jag ska ta ner den här grisen. Ja. Kom gris så går vi. Ska se om han vill in i hagen. Det vill han nog minsann. Ja, det vill han. Trevligt. Oj. Alltså det är ett halvt. Det går liksom inte. Det går inte va? Nej. Vad vill han att... Det är bra. Varför är det sand här i trappan? Jag har ramlat ner för att vi ökade worldboarden. Eller något. Jaha. Kan du ta liden och ta med den där med? Hur långt är det till den här kistan här då? Det är långt kvar. Vad sa du? Han. Men han kan vara där. Okej, du får bada lite. Ja, det får man. Så ska vi se. Här krävs det ju några shimens till. Två. Ja, för att... ett räcker ju inte. Nej. Vi behöver ju komma till halva blocket. Ja. Jaha. Vad hade vi mer att tillgå då? Okej. Vi behöver göra en tårta. Då behöver vi sugarcanes. Ja, det går icke. Fly a pig off a cliff. Vi har inga... Ingen sadel. Ingen sadel. Killeskeleton. Från 50 meter. Vi har ingen plats. 15 meter? 50. Nej, vart är de tycker vi ska göra det? Är det i the end kanske? Eller är det nether? Men vi har väl inte 50 där heller? Kanske inte har. Nej, jag fick inte göra uppifrån eller hur var det? Nej, jag vet inte. Jag tycker väl att det borde gå. Ja. Sen är det locate the end. Vi vet ju vart det är, men vi har inga ögon. Så vi kan inte gå in i portalen. Ska vi gå ner och kika så mycket det behövs? Mm. Så att det finns liksom inget just nu vi kan göra, känns det som. Men det kanske finns någon kista någonstans vi har missat. Ja, den är det. Nej, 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 nej! Jag dog. Var tror du vägen? Vet du vad jag dog av? En creeper lät det som. Nej, tre creepers sprängdes med, så jag hade ett halvt hjärta kvar. Och då flög jag upp i luften. Mm. Och så när jag landade så dog jag. Nej! Av fallet. Dåligt. Dåligt, ja. Jag har inga facklor. Har du facklor? Ja, jag har lite facklor. Var det här det small? Ja. Oj, vad monster jag hör. Jag blir så nervös. Jag får kolla om det har låsts upp någonting. Ja, just det. Det kan du ha gjort. Ah! Är du som... Jag har creepers. Mm, det var... Pilar, tack. Sån här, vad heter det? Aj! Aj, aj, aj! Shit, de är överallt. Ja, det är massa monster hemma. Och mitt svärd kommer dö. Nu. Jag är för långt ner nu. Akta, kommer en massa såna här. Åh, jädrar. Tre stycken. Det är inte 50 meter, va? Jag skjuter dem. Åh, en silverfisk! Det är en silverfisk bakom dig. Bakom mig? Ja. Jag dödade honom. Mycket bra. Jag tänkte säga, åh, en kista! Men... Åh, en slimeboll! Alltså. Här är det massor år så grejer vi inte tagit. Jag har en till silverfisk. Jag med! Han är på mig. Aj! Vad är det som En vad är det som zombie! Händer? Jag ser ingen! Såg du inte zombien? Nej! Jag har bara ett halvt hjärta.
Jag såg den inte. Såg den inte? Jag har ingen mat. Jag har en silverfisk. Mitt svärd är slut. Men ta inte med här. Jag kommer dö nu. Här är silverfisken. Märkte det nu. I take your stuff. En zombie hemma hos oss. Är det? Han dödade den. Vem dödade? Åh, oh, det är massa silverfiskar här. Det är en zombie som dödade villagern. Så det blir en zombie villager? Nej, jag klarat. Jag mördar. Åh, oh, vilken tur. Tog du mina grejer? Ja. Okej, vi får gå ner lite mer förberedda, tror jag. Ja, det där var inte jättebra. Alltså, jag skulle vilja ha mat. Men vi har, du kan ha bröd till oss. Har vi? Ja, men det där kommer vi inte långt på, om man säger så. Nej. Mm. Har vi inte mer vete? Här. Tack. Bättre än inget. Jo. Men var kom det en zombie ifrån? Block of emerald. Vad ska vi göra med alla emeralder? Jag vet inte. Du går ner igen, eller? Ja, just nu är jag hos djuren här. Men du, vi har väl lite fisk och skit man kan äta? Har vi? En. Zombiekött har vi i alla fall. Men vi kan ju fiska för att få mat. Det kan vi. Jag har lite kycklingar här så vi kanske kan. Det tycker jag vi gör någon gång. Om vi går ner igen. Ja, jag fick ett stensvärd. Nu tar vi lite lugnt. Det var... Okay. Oh, oh. Ja, men gå inte framför mig. Jag högg på dig. Det var 3 silverfiskar där nere. Ja, 3? Ja. Men då måste vi fixa spånen, eller? Jag vet här inte. Här är massa svamp. Ta ett lugnt här, för det är silverfiskar och massa zombies. Tror du att man ska... Akta dig, akta dig! Vadå? Tror du man ska... odla svamp på mycelinumen? Så kanske det blir bättre. Är det där man kan göra en sån här stor svamp? Undrar om vi är så här noobs nu igen. Men är det inte... När vi sitter och pratar om det här. Varför är jag... Ja, så jävla trög. Lite zombie-shit. Ja, det gjorde jag. Mm, ska vi se. Här har det inte låsts upp någonting. Vatten jag täpper för faktiskt. Massa lapis. Ja, jag tar också lapisen. Men jag vet liksom inte vart vi ska. En silverfisk där nere. Jag gillar inte dem. Jag tycker de är otäcka. Ja, de är riktigt otäcka faktiskt. Men ska vi inte gå in och fackla den då? Eller når vi inte den? Vad har vi inte gjort det då? Jag vet inte. Vi går in och kollar. Vart är själva? Men alltså egentligen borde vi ju gräva ner oss lite till. Skelett. Akta mig. Vart är själva spånen? Nej, vi har nog inte kommit åt den innan. Gör vi det nu? Ja. Okej. Okay. Jag facklar upp den så gott jag kan. Ja, gör det. Vad ni håller på. Äckliga fiskar. Oj, shit, det kommer det många som helst. Det kommer. Vad händer med lavan? Jag vet inte, det kommer fler man dödar, va? Är det så? De kommer liksom ut från väggen. Varför var det så där med lavan? Jag vet inte. Det var typ som silverfiskarna kom ut ifrån stenarna. Ja. Vi kommer inte ens åt den här än. Det saknas bara 1, 2, 3, 4, 5. Jaha, titta där du. Det är inte så jättemånga. Nej, men så är det liksom locate the end. Vi kommer inte ens in i the end. Alltså, vad vill han? Hur mycket? Jag fattar inte. Det finns ju knappt några achievements att ta. Jo då. Vi har redan tagit massa. Ja, men nu, för att komma vidare. Nej, men så har du tänkt varenda gång. Ja, och hur mycket har vi klarat då? Okej, nu är jag sådär tjur igen. Ja. Don't be an
tjurbulle. Vart kommer jag upp? Åh nej. Så. Och skjuta skelett går alltså inte uppifrån och ner. Är det så? Men läste inte du någonting om det där? Jo, det stod någonting om att det går att klara den achievementen, men det dröjer ett tag innan du kommer dit. Ja, men det kanske går. Är nu. Men ändå hållit på ett tag liksom. Ja, jag undrar om man menar ett tag tills vi kommer dit som är ett annat ställe, eller dit som är på den här nivån. I finalen. Aha. Kan jag klara den eller måste du göra det? Nej, jag tror inte det spelar någon roll. Nej, men kan jag göra den om man säger? Ja. Ja, men jag har den upplåst så att säga. Nej, det vet jag inte, men du kan nog göra den ändå. Fast jag inte har den upplåst? Ja. Jaha. Det gjorde du ju med Blaze-rodden. Här har jag 10 miljarder grejer här inne i någon vägg. Jag tror jag måste hugga loss här. Uh-oh. Vad är det? Det är massor monster här. Så. Vänta, ska se om det är 50 meter. Det lär du inte vara. Nej, kommer du ihåg hur högt jag var? Nej, men inte högt. Det här är åt sidan. Fast. Men du. Kunde man inte pila igenom borden? Kan du komma och hjälpa mig, snälla? Mm. Pang. Var det där? Åh, den häxa! Shit! Uh-oh. Kan du komma och hjälpa mig? Ja. Jag har inga pilar. Shit! Alltså, häxan är på mig! Nej, jag tona. Men alltså, jag har inga pilar. Men du, jag kom på en sak. Men man kan väl skjuta igenom borden? Den häxa till! Åh, herregud. Jag offrar mig. Hon är död. Kolla här. Jag har gjort ett hål rakt fram här. Ser du? Det är ett skelett där. Vart? Där. Här. Rakt fram här. Fast det är ju inte 50 meter. Men vi är inte ens så långt vi kan åt det här hållet än. Nej, men hallå. Är det inte ens nära, eller? Nej. Men däremot tänkte jag i nedder. Ja. Om jag står här. Så är det inte 50 meter bort dit. Är det så? Så har vi inte att ett block var en meter. Jo, här är 4, 5, 25. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Inte ens nära. Nej, men jag tänkte i nedder. Mm. Det borde inte spela någon roll vad det är för skeleton. Och man kan skjuta igenom borden. Kan man? Ja, de sköt ju oss. Ja, ska vi testa då? Ja. Men då måste vi ju se några längre bort också. Ja. Ja, vi testar. Men alla sätter bra utan de dåliga. Ja, men hur många pilar har vi då? Massor. Okej. Då vill jag också ha. Okej. Vi får 12 var då. Här. Är det de massor vi har? Nej, vi har lite till. 12 var plus lite i lådan. Ska vi inte ta med oss dem då? Mm, okej. Okay. Men jag tänker, ska vi 15 till här? Kan vi inte träffa med 12 var, då är vi inte värda energiment. Men det är svårt när han är så himla långt sket bort där. Jag känner att du satte klockan på en halvtimme. Åh jädra, jag har inte sett klockan. Det var för mycket att tänka på här. Jag tror det är dags för en paus. Okej, okay, det är en paus och syns vi sen. Okej då. Så där, då var vi här inne. Till slut. Till slut, det var så där igen att suffocated in a wall. Ja. Och här ligger det grejer. Slime. Oj. Och kniv. Fick du upp dem? Mm. Ska jag behålla dem? Kniv. Ja, men en sked. Eller? Hittar du en gaffel också, eller? En jättestor gast. Den är nog lika stor som de brukar vara. Nej, den här var överdrivet stor. Det här avsnittet ska heta kniv, sked och stora gaffel.
Vart är han? Åh, oh, herre vad han låter. Men vad jag gör brinner. Du? Du får ju flytta på dig. Ja, men jag skulle skjuta tillbaka den i bollen. Jag har ingen sten på mig. Sluta brinn! Tack. Den ligger i lavan. Men du, vi måste fixa lite mer sten. Vad ska du ha det till? Så vi kan fixa våran... Ska du skjuta uppifrån? Nej, här. Jaha, du menar så. Jag hör skelett någonstans i alla fall. Ja, men det är här nere. Men du, min mat med, tack. Hade du mat? Ja, jag hade bröd. Tack. Men jag ser inga skelett som vi kan skjuta. Ja. Vi kanske behöver ta bort våra... Där är ett skelett. Alltså han är inte 50 meter bort. Nej, det är och nu fick han syn på mig så då kommer han ju hit. Men det vore fint om de gick iväg en sväng. Det där var inte bra. Jag kanske inte gjorde något. Där borta också. De spånar lite hela tiden nu. De kanske knallar iväg om en stund. Ja, det vore ju fint. Försök inte dra till dig någon aggro. Ja, precis. Lalalala. Här står jag i min ensamhet. Och... Ja, ja, ja. Nej. Jag höll på att gå iväg. Ja. Nöt. Vi står för nära. Men om man går upp på ytan då? Det är bra. Men har du spånat någon då? Ja, men får de att spåna så skjuter jag. Skutt och skutt. Ja, men jag hör någonting. Sköt honom. Vem? Han går iväg, han går iväg. Kan det här vara 50 meter? Nej. Men... Här uppe liksom tänker jag att då blir det ju ännu längre ifrån. Men just det. Jag kommer ju inte över kanten. Men det räknas ju inte upp och ner. Varför inte? Nej, det räknas från bara i sidled 50 block. Läste du det? Nej, men det säger folk. Säger folk? Ja, men vi har ju testat det. Vart är tog han vägen då? Där är han nu. Kan inte gå iväg ännu längre? Alltså, hur långt måste han gå iväg? Riktigt långt, va? 50. Han går också iväg. Mhm. Se hur långt han går. Ah. 50. Alltså, hur långt är 50 block egentligen? Alltså, det är jättelångt. Kommer du ihåg när jag gjorde en stapel? Det kommer inte gå. Det kommer inte gå. Tror du inte det? Nej. Det var ju asbra då när det var massor här. Du ser, det är en där borta, han går inte längre. Sen några där, de går inte heller längre. Nu fick han syn på mig. Jaha. Det kommer inte gå. Nej. Det kommer nog inte gå. Nej. Ska vi hugga den där rön istället då? Ja, oh, får jag väl göra då. Jag tror vi får vänta på den här kemeten. Det bara är så. Nu går vi tillbaks. Men alltså, jaha. Jag behöver dig och din demon, tacka. Okej. Vart är du? Jag är på väg tillbaks. Ja. Jag sticker till den här... Oh, shit! Okej, vilket håll ska jag åt? Det ramlar ner zombie-pigmen. Och här är en massa skelett. Kan jag hoppa ner till den då? Nej, jag kan inte. Nej, du kan hoppa en liten bit. Gick bra. Hejdå, skelettet. Och där var jag till! Shit! Hejdå, skelettet. Okej, nu är här. Ja. Så det känns lite som jag skulle vilja liksom hugga... Vi hugger bara bort hela skiten. Har du en spade till mig? Ja. Tack. Men vi måste ju på något sätt ta en trappa. Ja, men det fixar vi sen. Nu hugger vi bort allt. Jag såg att det fanns massa diamanter förut. Ah. Och... Oh, shit. Och
emeralder. Eller sån här, lapis. Okej, så det får lösa sig sen liksom. Ja, det löser vi sen. Hur vi kommer upp, menar jag. Precis. Det här trädet kanske vi kan hugga ner. Har du någon... Oj, jag drev högt upp det va? Yxa. Diamant. Nej, jag har ingen yxa. Emerald. Kista! Var du där? Ja. Men inget roligt i. Alltså golden nuggets här, vi kan ju bara ta en annan gång. Nej. Enchanted book, Luck of the Sea. Vad är det då? Luck of the Sea. Kanske mer tur i fiske. Det kan det vara, ja. Jaha, vi enchant. Det kan vi enchanta på ett fiskespö med sen. Ja. När vi har ett sånt. Eller när vi har ett enchantment table alltså. Ja, för det har vi ju inget, nej. Det är det vi ska göra. Vi behöver göra en jädra bok. Hur svårt ska det vara? Tre papper hade vi hade jag velat ha. Ja. Vad jobbiga de ska vara. Ta ett lugnt sen när du hugger. För jag hugger bort under det här nu. Men ta inte bort mig. Dig. Här finns det en massa gött att hämta. Aha, jag kan inte hugga bort det där. Sis. Här blir det hål. Ja, det gick den sönder. Massa diamant och emerald här. Ja, det ska jag ta då. Men alltså, vart ska jag landa har du tänkt dig? Massa verkligen. Kan vi göra armor? Oop. Ta inte bort under mig. Jag bygger en liten platå här. Hade inte vi fortune på någon bok? Nej. Looting kanske var. Jo. Vänta. Fick vi inte det? Jag har en känsla av det. Jo, i en anvil kan vi enchanta ju. Vi har ju en bok. Ja, då kan vi ju enchanta. Kan inte du göra ett fiskespö då? Jo, men vad är det du ska dö till? Massa fisk. Mat liksom. Ja. Fiskespö kan man göra va? Det har vi lätt. Ja, fast man vill ju enchanta ett helt. Vill man? Ja. Okej. Okay. Ja, för jag har tråd. Så. Där uppe har vi en emerald till. Mm-hmm. Ja, där. Så. Kommer vi inte längre ner nu? Nu är vi nog längst ner. Stort sett. Det är lite skit här. Akta! Oh! Tänkte hugga bort den först. Vänta, gör inte det. Nej då. Okej, det var ett hål. Nej, men det känns som det var det som fanns att hämta. Tror jag. Ja. Hur ska jag komma upp då? Shit! Hur kom du upp? Ja, vadå upp? Jag byggde mig upp. Jag hoppar upp. Järn. Fiskespö. Det var fortune fick vi på en. Det skulle vi tagit innan vi högg det där då. Jaha. Okej. Okay. Kan du göra ett fiskespö då? Ja. Okej. Okay. Men alltså den är ju det är 63 av 64 durability. Ja, okej. Okay. Vi tar den. Kan man där då? Enchanta ett använt. Det vet jag inte, det kanske man inte kan, vet du. Vi får testa.
Men frågan är, har vi inte mer järn? Vi har ju ett ironblock. Ja, men det behöver vi ju. Varför? För att göra en anvil. Vi behöver 3 ironblocks då. Ja, block? Mm. Plus 4 järn, tror jag. Men har vi inga järn? Har vi gjort slut på dem? Men jag vet vart det finns. Ja, jag har lite på bränning, men jag tänkte, har vi inga ingots klara? Nej. Vi brukar ju missa sånt. Jag går ner och hämtar. Ja, gör det. Om det inte kommer massa monster och mörda mig. Vart är alla våra enderpärlor? Där, 2. Alla. 3 till. Vi behöver 3 till. Plus att göra lite achievement så vi kommer in i portalen också. Hur gör man... Alltså det är sjukt mycket monster här. Hur gör man... Var det inte här jag såg? Jo, där. Hur gör man... Vad heter det? Ja, du. Hur gör man... Ender mm. Eye, är det obsidian? Du har blivit hej vilt såklart. Vi smadde en döklåda och så. Men nej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Är det obsidian? Vadå? Hur man gör en, vadå? Ender ögon. Nej, det är bara enderpärla och en sån där dust. Dust? Ja, sån där du vet. Blaze powder. Jaha. Så okay. Vi kan göra 2 ögon nu om vi vill. Ja, fast vi måste ju ändå åka upp för att kunna sätta dit dem. Precis. Hittar du mer järn eller? Ja, 8. Räcker det tror du? Mm, ja. Det kommer räcka. Jag behöver 4 till efter den här. 4 till? 4 järn till. Vad ska vi hitta dem då? Nej men alltså. Vi är så trött. Vadå? 4 ingås till behöver jag. Och vi har 18 på bränning. Jaha. Så är det lugnt. Ja, jag fattar nu. Ja, det är bra. Då behövde inte jag gå ner och hämta dem där. Nej, men det är bra. Vi behöver, det är ju alltid bra att ha. Jaha. Men att vi har gjort slut på allt igen, det hade jag ingen aning om. Vad ska vi med snö till? Vi kanske ska göra en snögubbe. Den har inte spridit sig, den här. Inte? Nej. Men då gör de väl inte det. Det är väl de som är tröga. Ska vi testa och dra ut en svamp? Ja. Ja, det gick. Men det går säkert på vanlig jord också. Gör det då? Jag måste kolla. Ja. Men nu är man ju en sån här stor. Sätter de 4... Och 4 och sen det måste det vara en grotta typ. Jag vet inte. Ja, jag tror, vi gjorde det när vi körde den där Sky, vad heter den? Block. Skyblock. Så. Då tar vi boken och fiskespöet. Det är ingen achievement det här va? Ska du göra det då? Ja, jag vet inte. Lägg det i rätt ordning nu. Så det inte blir miljarder XP. Jag provar båda. Det funkade inte. 6. Enchantment cost. Har du det då? Japp. Gjort. Så. Nu går jag och fiskar. Ja. Hörs då. Okej. Okay. Kan jag fiska här i tror du? Det är inget bra. Det borde väl gå. Ja, men jag vill inte. Du fiskar här. Det gick inte så bra. Kanske ta från andra hållet. Ska sätta ett block där. Nu är slut. Ja, vi ska bara se fiskelyckan. Vad den där enchantmen gör. Eller du kanske får fler fiskar. Tror du? Tänk om man får så här 10 stycken. Eller 3 eller 2. Lalalala. Det verkar inte öka frekvensen att få fisk i alla fall. Nej, men man ser att det hoppar och skuttar lite bredvid. Alltså? Ja, men ser du inte? Ja, och nu kommer fisken. Så! Oj, tack. Vadå? Nu fick du en konstig fisk, eller? Ja, en pufferfish. Vad gör man med dem då? Jag vet inte.
Har man sett sådär förut att den kommer simmandes till spöt? Ja, jag tror det. Kom igen då. Puff, det hoppar lite på sidan av. Ja. Vad ska man göra med en pufferfish? Jag fick en pufferfish i plish. Pufferfish. Varför inte jag... Varför inte jag har något bröd på mig? Då lägger jag lite. Ska vi se om man kan sätta pufferfishen på bränning. Det gick inte då. Uh-huh. Jo, det gick. Nej, det gick inte. Uh-huh. Ska man göra med den då? Jag kommer inte ihåg. Tittarna kan svara. De vet. Vad ska vi göra med alla dessa fiskar? Bränna. Och äta. Nu fick jag en raw fish. Ja, men pusherpiffen. Ja, det vet jag inte. Har ni något tips på också hur vi ska göra nästa achievement? Vad är nästa steg? Och vad gör man med den här svampmojen här borta? Mycheluplen. Pufferpiffen och... och Michelebuppen här borta. Vad gör man med de två grejerna? Ni som vet, ös på med kommentarer. You know it. Okej? Okay. Okej. Prenumerera. Nu kommer det fisk! En vanlig. Ja. Så prenumerera ni om ni inte gör det. Och gillar videon. Och kommenterar alla fina tips. Okej. Okay. Så hörs vi nästa gång. Okej. Hej då! Hej!